Hallå mina vänner! Hoppas allt är fett bra med er. Med mig är det sjukt bra. Suttit och köttat massa videos idag efter asnice. Och nu är det dags för... Det är dags för Forre. Det är någonting askul som hänt i Fortnite idag. Men det är egentligen där i säsongen där så hemliga Battle Pass-skinnet har släppts. Den här gången var skinnet inte jättehemligt, utan det var Aquaman. Man har vetat om att det var Aquaman sen typ så här innan säsongen ens släpptes. Men nu går det i alla fall äntligen att få Aquaman. Det finns sista challengen för att få honom att släppts. Så jag tänker att vi ska idag försöka låsa upp honom. Kötta med honom, klara all challenge vi behöver göra. Ni fattar. Jag vet inte. Hypen för Aquaman har inte varit lika sjuk som den förra säsongen. Förra säsongen hade vi Deadpool och folk typ räknade ju ner dagar innan han släpptes. Nu var det lite så här, just det, wow, Aquaman släpps idag. Jag hade glömt bort det. Det kom som en så här överraskning. Eller fattar du vad jag menar? Vi får se, det kanske är typ 100-tal som springer runt in-game med Aquaman sen. Innan vi hoppar in dock, vi har fett bra nyheter. Det är den 17 idag. Och den 17 är en fett speciell dag för Boostat. För det är dels det första gången vi gör det här. Men det är dagen vi byter omslag på vår storypåse. Så ni känner säkert igen den här. Det här är episod 1. Det är vårt första omslag. Vi har haft det i prick en månad. Alltså min påse är slut. Det är 30 tabletter per påse. Så min påse är slut. Och det är egentligen dags för nästa episod. Alltså jag vet inte vad ni tycker. Jag älskar ettan. Alltså jag älskar första omslaget. Men tvåan är... Ni ska få se den. Det är första gången ni får se den nu. Alltså den släpps idag. Är ni redo eller? Är ni redo? Ni får försök tänka hur det ser ut. Och sen, så här ser det ut alltså. Här är tvåan. Alltså jag själv tycker det är asnice. Ni ser, det är så här bra känsla, det är bra look på påsen. Det är episod 2 det här i alla fall. Då blir det fett kul att höra vad ni tycker. Jag vet inte om ni tycker mer om episod 2 eller om ni mer tycker om episod 1. Men som ni ser, baksidan är exakt likadan. Och det är samma innehåll som alltid. Inga onödiga tillsatser, inget dåligt, inget sånt. Jag vet inte, tycker ni mer om episod 1 som jag haft eller tycker ni mer om tvåan? Jag kommer sakna episod 1. Alltså den här går inte att få tag på längre utan nu är det tvåan som gäller. Och den här finns den 17 augusti. Så att den 17 varje månad så byter vi ut. Droppa jättegärna en kommentar där nere vilken som är er favorit. Ifall ni tycker mer om ettan så kommentera ettan. Känner inte att jag behöver förklara det där alltså. Jag kommer lämna en länk i beskrivningen till vart ni kan hämta hem episod 2. Annars är det bara boostat.se som gäller. Det vi har här är en... Alright, det är en trailer. Jag fick den precis när jag loggade in i spelet. Där ser vi, det där är nya. Det har han läckt ut för ett tag sedan. Jag är inte säker på vad som ska komma. Det där är Black Manta, heter han, eller hur? Han är fet. Han ser cool ut. Han ser nice ut i en game också. Och det är Scuba Jones där bakom. Black Manta, exakt. Black Manta. Aquaman's greatest nemesis. Så att det här är liksom the bad guy i Aquaman-serien. Eller filmen. Eller så här universumet. Och här har vi... kolla, vi har en ny fishstick här. Eller hur? Det där är lätt en ny fishstick-stil. Vi har The King of the Seven Seas is here and ready to rumble. Nice. Okay, unlock him now. Alright, vilka challenges behöver vi göra då? Vi behöver complete a swimming time trial at Dirty Docks. Och claim your trident at Coral Cove. Okay, då får vi pickaxen, eller hur? Okay, så det är rätt alltså. Det fixar vi. Första droppet blir... Det blir Dirty Docks alltså. Vi hade ju en sån här swimming time trial som var där. Vi får se vad den går ut på. Men jag gissar att vi ska simma på tid. Där har vi en whirlpool. Borde vi försöka ta den? Jag vet inte riktigt vart. Jag vet inte vart den börjar. Någonstans här står att den ska vara. Kommer det vara en sån här... Ni vet ju de här Super Mario-grejerna, eller hur? När det är så här tid man ska simma så snabbt man möjligt kan. New landmark. Jag har inte varit här sedan nya säsongen. Alltså förlåt. Är det någon där hemma som gillar Dirty Docks? Alltså håll för öronen just nu. Men jag tycker att stället suger. Jag vet inte. Alltså förra säsongen när det var här... Det har bara aldrig varit min grej. Alltså det är okej fighter här. Men det är lite... kolla där. Men det är lite för dött. Och det är lite för dålig loot. Det är inte så här världens ställe. Jag tycker mycket mer om grottan som... Ja, nu är det rest in peace grottan. Det finns ju inte kvar. Men när det fanns. Jag tyckte mycket mer om det. Activate time trial. Okej, det är sån här exakt. Super Mario-musiken kommer. All right, kommer vi klara eller? Ni ser, jag tog på Deadpool-skinnet också. Jag måste ju rappa gamla Battle Pass hemliga skinnet. Men jag vet inte, jag gillar... Vi fick den bakom. Jag gillar verkligen alltså att de har så här samarbetsgubbar, jag tycker det är soft. Men jag saknar ändå den här hemliga gubben-viben. När det var så här, okej, det är en hemlig gubbe som inte vet, det är en frågeteckensgubbe. Och sen så får man reda på vad det är sen. Alltså jag tyckte mycket mer om det när man vet om vad det är innan i förväg. Och att det är lite oskönt när det är så här sponsrat också. Det är lite tydligt att det är sponsrat. Eller fattar du vad jag menar? Det blir så här. Jag vet inte. Det känns... De hade kunnat göra det snyggare. Jag hade hellre velat ha båda. Dels en sån här 7 veckor gratis Battle Pass gubbe. Och en så här hemlig gubbe. Och en så här sponsrad gubbe som det är nu.
Ni fattar. Men när det bara är det ena, det blir lite synd alltså. Vi behöver fånga fisk. Jag ska ta lite upp ett fiskespö. Och så ska vi fånga 2 stycken olika fiskar. Jag får ta den kistan där uppe och hoppas vi kan få fiskespö därifrån. Annars så... Kan vi bygga sådär? Kom igen. Fiskespö? Nej. Okej, okay, det hade varit nice att få typ en harpun eller någonting. Det är 2 olika sorters fiskar vi behöver, så det är ingen svår challenge direkt. Sen ska vi bara dra över till Coral Cove där borta och hämta en trident. Det kommer bli fett maxat. Jag hoppas det blir så här som det blir med Deadpool-gubben. Att vi transformeras in i Aquaman när vi låser upp honom. Det hade varit asoft. All right, där fick vi en small fry. Klappat och klart fiskat. New emoticon. Jag gick upp hit till Camp Cod. Det var ingen idé att fiska där vid Dirty Docks. Det var inte rätt ställe för det alltså. Det är dags alltså, det är dags. Sista challengen. Vi ska claim your trident. Inte riktigt säker på vart vi ska, men kartan säger ditåt. Så att bara leta efter en sån här treudda någonstans. Jag vet inte ifall vi ska ner på ön eller ifall vi ska... Nej, där är den. Nej, där är den. Kolla, där åkte han. Det var någon som landade borta. Vänta, är det här den? Kommer det här? Search. Coral Cove, där är den. Åh, det tar fett lång tid. Snälla, döda inte mig. Snälla. Nej, han slår mig! Nej! Nej, jag blev Aquaman! Claim your trident, let's go! Vi blev honda, så det blev sådär som det blev för Deadpool. Vi har 1 HP kvar. Jag är inte säker på vad plan B är nu, alltså. Kan vi dra? Vi är så döda. Wow, kolla, nej, han var fett snygg i en game. Kolla guldet. Det är guldet som gör honom nice. Jag vet inte, jag gillade, alltså typ Deadpool, han släpptes. Jag gillar Deadpool. Han är så här chill superhjälte. Alltså Aquaman, han är lite som Svampbob, okej? Okay? Han är thick och han bor i havet. Det är Svampbob för mig. Alltså jag hade aldrig hört Svampbob-skinnet. Okej, okay, då erkänner jag. Alltså graffen på Aquaman. Kolla guldet. Wow. Jag vet inte riktigt vad jag håller på med. Vi är ju inte på det bästa landningsstället där ute, får man säga så. Ska vi testa? Jag gillade alltid att landa där borta förut på Lighthouse. Jag såg att det var en båt som var där. Är det någon spelare där eller? Annars kanske det är möjlighet där. Jag har faktiskt inte varit här sen nya säsongen. Alltså jag landade alltid här förut. I säsong 1 var det. Då var det här... Åh, snälla, ser inte mig. Åh nej, alltså en rocket. Jag har inget att bygga med. Jag tror inte han såg oss. Jag vågar inte. Han såg inte oss saker. Nej, men i säsong 1 var det. Då var jag här alltid. Det var liksom mitt place to be. För det jag gjorde att jag landade alltid... Du skojar, det där är så jobbigt. Det där är det sjukaste jag varit med om. Jag har aldrig i mitt liv sett någon bli så ägd som den där snubben där blev. Åh, ett HP hero! Vi borde inte leva just nu. Det är allt jag säger, det finns ingen chans. Hur lever vi? När jag hörde fotstegen där, jag bara, ja. Så det här har varit en kul match. Okej, åh gud. Nej, men det gjorde jag. Jag landade alltid i Lighthouse. Och så landade jag längst ner och slog sönder Lighthouse. För då så alla som landade där uppe bara trillade ner. Så man fick alltid så här lite gratis kills. Och sen så ramlade all loot ner också. As nice grej att göra. Jag borde börja göra det igen. Jag vet inte varför jag slutar. Det är faktiskt ett bra ställe att landa på. Och sen har vi huset här bredvid. Känner inte att vi har drömlooten direkt. Men jag kämpar. Alltså, jag kämpar. 120 HP kommer vi ha när det här är klart. Och så har vi en grön tjorre. Okej, alltså vi är ändå okej loot. Det är HP som är problemet skulle jag säga. Har vi några... Där har vi en till sån. Vi gör sådär va. Har vi några fler kistor? Jag tror inte det. Okej, det är Lighthouse i så fall. Jag tror inte han har varit där. Vart hade han varit någonstans? På riktigt, vart kom han ifrån? Vi hade en snubbe på båten. Det var inte han på båten va? Och sen han som glidde in. Han kom härifrån. Jo, han kanske var inne i Lighthouse. Han kan ha... Nej, han har inte varit där. Jag vet inte vart han kom ifrån. Han hade en charge shotgun. Lite hjärtattack. Det ska jag inte ljuga. Men ni ser, man gör bara så här. Alltså för det är så snabbt att slå ner huset. Det går ju på nolltid. Och sen ifall det är någon där uppe. Alltså gratis kills. Plus all loot som bara regnar. Vad har vi för någonting? Vi har en blå assault rifle. Den tar vi gärna. Och vi har ett medkit. Du skojar. Det där är magi. Det är ingen som kommer skjuta oss här va? Tror det är lugnt. Okej, vi har Pleasant Park som är närmast då. Vi tar och rör oss ditåt. Alltså kolla vad looten kommer fallandes. Jag älskar det. Det är så här skön känsla. Det är så här satisfying.
Det är en riktigt nice känsla. Så där blir det då. Är där allting? Harvest building materials. Jag hade inte bangat på en hunting rifle för att vara ärlig. Men nej. Jag tror det är värt att ta en extra minidricka. Alltså. Vi kommer ångra oss. Vi kommer ångra oss annars. Okej, okay, let's go. Fortfarande inte riktigt återhämtat mig från den där killen som går där. Alltså det var den största mardrömmen jag kan tänka mig. Jag är bara tacksam att han inte hade en attack shotgun. Och att han... Alltså jag vet inte vad det är, men han var ju riktig bot move. Alltså vi hade 1 HP och 0 byggmaterial. Vi kunde inte stas upp till kistan. Jag vet inte hur vi lyckades 200 IQ honom där. Alltså jag har ingen aning. Alltså jag är så glad för boostat och att vi har bytt omslag. Alltså jag spelade in där dagen innan ni ser det. Ni ser ju 6 på morgonen, jag sitter och spelar in det kvällen innan liksom. Men det är ingen av er, så jag har inte sett några kommentarer eller någonting. För det går ju live ikväll liksom. Så att ni är ju de första som vet om det. Men alltså jag är så glad, för alltså det var på riktigt en av våra största utmaningar. Alltså både jag och brorsan, vi båda ville så gärna ha... Alltså ha så här, en design som ändras varje månad. Det är så fett. Och just att så här, den försvinner så den är borta. Så att ni som har episodet, ni är liksom de enda som har det. Ni fattar. Jag gillar den grejen. Men det var så svårt. Det var så svårt att få till det. Alltså det var verkligen vår största utmaning hittills utan tvekan. Det var kul dock. Jag är riktigt glad att i den lama när det var en... Jag trodde lite riktigt det var en lama. Kolla härifrån. Det såg ut som något som stack fram där. Men jag är glad att det funkar alltså. Jag är riktigt glad. Så det ska bli fett kul att läsa era kommentarer sen... Sen när jag vaknar och videon har gått live och allting. Ja, det är så kul. Alltså, jag vet att ibland är jag vaken för klockan 6. Är den... jag fick den. Det var... Nej, va? Jaha, gömde den sig i den. Va? Det där var den konstigaste jag har varit med om. Jag har aldrig varit med om det här förut. Men ibland är jag vaken för klockan 6 när videon släpps. Liksom. Men det är inte varje gång jag är det. Men det skulle fett kunna läsa kommentarer sen när jag vaknar. I sommartiden också. Jag är lite så här... Det blir aldrig mörkt. Så grejen är, jag blir så konstig av dygnet. Jag vet inte ifall det är ikväll eller ifall det är morgon. För det är alltid ljust. Det blir aldrig mörkt. Alltså. Det blir inte. Det är helt sjukt. Det är typ det bästa med Sverige ändå. Alltså. På just att aldrig blir mörkt. Sen på vintern så är det mörkt hela tiden. Jag menar, inte konstigt att man behöver käka D-vitaminer. Alltså, så här, nu är det sommar. Det är nu man ska tanka D-vitaminer, okej? Okay? Men så här, jag vet inte. Jag har fått ungefär 2 minuter sol i morse. Jag var ute och tog en promenad. Och sen har jag suttit och spelat in videos liksom varit inne. Jag menar, det är nu på sommar man ska så här, vara ute och tanka D-vitaminer. Men det är inte så lätt, alltså. Det är det inte. Och sen när nu jag var ute på en promenad innan och gick. Men så här, vadå? Det var inte direkt stark sol och gassande. Så det var inte så att jag så här laddade och var helt taggad och bara så här kände mig... Ni vet när man är ute i solen och man bara, okej, nice, det här var man bra av. Jag fick inte den känslan, det var lite så här halvmulet och lite soligt. Det där är... Du skojar. Det där är såklart vi tar den, alltså. Det där, jag vet inte, jag bara kände, jag bara, vi aimbottar den här snubben, alltså. Det var bara aimbotta honom, plocka hem killen och rulla vidare. Ja, snyggt. Bonuspray för det här diket, alltså. Fett med bonuspay för diket. Ja, men det är som en nice också med boostat. Att det är så här, det är någonting jag själv står bakom. Ni fattar. Alltså jag märker mycket bättre jag mår av när jag dricker vatten. Och så här, det som har hjälpt mig att dricka vatten är stor vattenflaska. Ni fattar. Och jag har också märkt hur mycket D-vitamin har hjälpt mig. Så att grejen med D-vitamin, det är 30 stycken per påse. Och det är en per dag för vuxna och kids över 12 år. Så tar man den med... Man tar den med... Med måltid. Ah, okej, okay, jag fick han. Var det sista eller? Okej, okay, jag tror vi kommer ha... Jag byter ut den här mot en blå. Mer minisköld. Vill vi... Hur många är det? 4. Ja, då tar vi dem istället va? Okej, okay, perfekt. Wow, vi har loot nu alltså. Han hade inte jättebra vapen. Den där också. Jo, det var bra grejer. Och sen här fram har vi någonting. Vi var bara blå grejer. Alltså, vi har alltid blått. Vi har inget... Har vi någonting fett här? Det är hunting rifle. Och lite minisköld där. Jag vet inte, vänta, jag måste. Let's go. Ni vet, jag gillar eld i forra. Alltså det är min grej. Vi kan inte motstå. Alltså jag vet inte varför jag håller på. Jag kommer alltså att hitta eld i forra. Det kommer bara vara så, okej? Okay? Det är bara vänner. Jag vet inte om de kommer kvar eld i nästa säsong. Så att det gäller att passa på alltså. Nu när man kan vara pyroman i forra så det är bara go all in liksom. Det är allt som gäller. Är det en båt i här eller? En helikopter? Kan vi aimbotta honom? Det kan vi inte. Inte en enda träff att vara ärlig.
Här har vi Rockmaster att träffa. Var han jättedålig? Eller? Han hade bra loot. Jag skulle vara nyfiken på att se hur många kills den snubben hade. Det där var den konstigaste attacken jag har sett i mitt liv. Men det var Aquaman. Ni såg, det var Aquaman alltså. Så att han kanske är mer poppis än jag tror. För jag gillar att spela som honom. Han är skönt skin och lira som. Han är riktigt chill. Där framme har vi någon. Han blir attackerad av honom också. Någon som dyker på honom. Nej men riktigt, alltså överförväntan. För när jag såg att han skulle släppas, jag bara okej, han ser cool ut. Men han ser fett cool ut. Okej, vart är det om? Kom igen. Okej, bra blästa att han shotgunnade honom. Okej, let's go. Kan vi pusha på? Det är 4 pers kvar. Han är en av dem. Han har ingen... Var det en helikopter som var på väg? Eller? Det var, jag såg någonting. Jag såg... Din haj! Vi har en broder! Han hjälper oss! Kom igen, lagen! Nej, vad gör han? Han är... Åh! Du skojar. Hajen. Nej. Han har ett HP. Han har ett HP kvar. Han borde inte leva. Åh! Han borde inte leva! Ofta vi träffar honom, SMG! Ofta vi träffade det där. Låt han inte hila. Åh, nej, såklart. Okej, okay. Det där sög. Alltså, han har, ni vet att han är ett HP. Det där är sjukaste sätt. Han står och pikar oss. Kan ha vi hunt nu från har, eller hur? Vi är fett med medstock. Jag vill ha honom. Inte för hans loot, utan mest bara för så här, för satisfying att... Han har honom bakom honom. Han har, vänta. Håll han. Skjut mig. Yes, kolla där kommer det. Ah. Vänta, han skjuter båda på mig eller? Hallå? Kom igen. Vänta. Vi har lärt oss från förra gången. Han dog. Eller visst dog han? Yes, han dog. Okej. Vi har hajen. Jag hör fortfarande hajen. Jag vet inte hur... Oh, han skjuter på någonting. Vem han skjuter på? Vi pushar på. Åh, jag håller på att döda. Jag såg inte att det var så djupt. Eller djupt. Jag såg inte att det var så högt upp. Okej, kom igen, ta vapnen fram. Snälla, se till Jules Grappler. Nej, det är det inte. Ni vet hur mycket jag älskar den. Jo, det är Jules Grappler. Du skojar. Vi gör så då. Perfekt. Och sen, ofta hade Jules Grappler. Tack så mycket. Vart är han där, eller? Han är någonstans. Play the matches Aquaman. Tack så mycket. Han är... Alltså, vi skulle kunna fightas mot honom, eller så chillar vi lite på de andra. Vi har fortfarande 2 pers till, alltså. Jag vill inte komma in i en... Okej, där är vi sämst. Jag vill inte komma in i en fight och vara helt... Eller klara mig ur den här fighten och sen vara helt slaktad. Fattar du vad jag menar? Nej. Inte där. Nope. Ett HP kvar. Okej, ett HP är 56, men... Så. Hila. Han är jättelåg med. Jag får se om han pushar oss eller inte. Ah, jag kan inte bygga. Okej, rip. Vart är han? Han pushar inte på, eller? Alltså, grejen är, vi är rätt så sårbara när vi glider sådär. Nej, där är inte stormen, kompis. Vart är han? Alltså, han är här. Han är så låg, tack. Han har charge shotgun. Den hade ju kunnat förstöra vår dag, för att vara ärlig. Och sen har vi allt annat. Okej, okay. Så vi behöver lite mer HP. Så det är det vi behöver. Kan vi... Nej, vi kommer inte åt hans HP. Det var utanför cykeln. Ouch. Vänta. Kista uppe. Det här kan vara spännande. Kom igen. Ja, det finns sista. Jag ber. Lagar det över. Kom igen. Åh, det är så sjukt att vi får det. Okej. Nej, det här är Aquaman-turen. Alltså, Jesus Christ. Vad är oddsen för att vi får ett medkit där? Man blir glad av det där, mina vänner. Man blir glad av det där. Är det bara jag som fortfarande hör hajen-musiken? Legit, fortfarande. Det där är ångest. Jag vill inte höra det mer. Okej. Ska vi... Vi åker på... Sådär. Och sen sådär. Okej, vart tar vi cykeln? Där har vi en spelare. Och en glider där också.
All right. Vänta, här hade vi minisköldar inne. Kan vi plocka på sånt? Jag tror vi hade det, va? Här. Slå oss in. Det såg ut som en minisköld som låg på marken. Åh, oh, wow! Du skojar, det är en snubbe här. Vad är oddsen på det här huset? Varför är jag där? Åh, oh, nej, var den snubben uppebyggt? Åh, oh, du skojar. Nej, jag tycker inte. Alltså, ifall han sitter och campar ett hus, låt honom göra det. Jag vill inte gå in där och knacka på. Ingen FBI har open up för mig, alltså. Det är allt jag säger. Vi kör det lite chill. Ingen FBI har open up idag, okej? Okay? Aldrig i livet. Varför var han där nere? Jag tyckte det såg ut som det var. Jag såg genom fönstret. Jag bara, oh, det där är minisköldar. Jag bara, det behöver vi. Nej, det var inte värt det. Okej, okay, vi åker så här. Åker vi ner. Let's go! Kolla, ser ni honom där? Ser ni, han sitter där vid blå röken. Ser ni? Där. Kom igen. Bra taggar. Kom igen, en till och en. Han är crackad. Kan vi, gör vi? Åh, såklart han hunting. Det är det, vi har inget bra long range vapen. Han där uppe har byggt en liten bas. Han... Okej, vi gör så där. Vi behöver inte vara så snabba på att advansa. Vi kan vara rätt chill. För vi har en basman här uppe. Kolla, han har ju fet position. Kom igen. Det där är en gratis skin. Åh, en 1 HP kvar. Okej, andra... Vad gör han? Han bara stod helt stilla. Varför gjorde han det? Alltså, just att den andra snubben targetar oss. Varför stod jag stilla och chillade? Vad är det för taktik? Vad gör han andra? Han springer. Han går för looten, eller hur? Visst är det han gör? Vart är han? Pusha, ta min trappa. Varför tog jag min trappa? vilken spelare, vilken taktik. Alltså han bara, jag ska charge upp i trappan. Jag vet inte hur vi vann den där matchen med tanke på hur den började. Men vi plockar alltså första matchen som Aquaman. Första vinsten för dagen. Det där kändes bra. De senaste två matcherna vi kommer typ såhär 2 och 3. Vi behövde den här vinsten, alltså vi behövde den verkligen. Claim your trident. Så kolla. Jag var lite besviken på Aquaman innan. För jag bara såhär, okej, jag hade hellre velat ha ett hemligt bad pass skin. Men nu efter kört en match med honom, jag gillar honom. Jag är på riktigt, han är ett fett nice skin. Det var det. Man kan låsa upp en till stil till honom utan det guldiga. Men jag vet inte, det guldiga var det som gjorde honom nice. Det guldiga var ju det som var snyggt alltså. Hur som helst, tack så jättemycket för att du kollade på dagens video. Det är fett nice. Det var riktigt, riktigt soft alltså. Vilken bra video det blev. Tack för att du kollat. Vi syns och hörs klockan 2 med The Crew 2 video alltså. Det är fett nice. Tills nästa handlar med er. Tja då!